God morgon internet! Jag vill börja med att be om ursäkt för att jag har varit en, en dålig vän, en absent friend kan man väl säga. Den här tiden på året den är knepig. Även om jag inte har speciellt mycket operativt arbete med mina kunder utan mer jobbar ett långsiktigt och strategiskt och sådär. Så blir det alltid en period i slutet på året när det är mycket, mycket svårare för mig att planera. Och hur effektiv en försöker vara så är planering nyckel för att få saker och ting att gå ihop. Och det har det helt enkelt inte gjort de här senaste dagarna. Men gud vad jag saknar det. Alltså det är, det är jätteintressant för mig själv att uppleva hur, hur mycket den här dagliga kontakten med er ger mig. Både intellektuellt och emotionellt och så vidare. Så att jag saknar det när jag inte är här, det ska ni veta. Nu är det snart dags för lite julledighet och jag tänkte skicka iväg er på julledighet med en uppmaning att börja läsa de här uppdateringstexterna som kommer när det kommer en ny version av en app i App Store eller Google play store eller, eller var du nu hämtar dina uppdateringar någonstans. Många företag är otroligt dåliga på att utnyttja den här möjligheten till att berätta lite grann om vad det är som är nytt. Utan det står liksom bara så här generellt text om att vi, vi uppdaterar för att och ge dig en bättre upplevelse och så står det samma sak för varenda uppdatering. Men en del gör det här bra, en del gör det otroligt roligt. Går man in och tittar på Trello, Trello till exempel så deras uppdateringstexter, de är alltid en fröjd att läsa. Men i andra sammanhang så kan det vara så att det startar igång en process. Som till exempel igår då den 18 så kom det en uppdatering på Instagram. Och Den fick inte speciellt mycket uppmärksamhet för det mesta av det hade varit var känt sen innan. Men det blir ändå väldigt konkret när det kommer i uppdateringstexten. och Då var det tre saker som man hade lagt till här nu i den nya funktionen. Lagt till och förbättrat. och Den första grejen handlar om det man kallar för voice messaging, alltså introducing voice messaging. Och då är det så här att i en, en, ett meddelandeflöde, eh, alltså kommunikation mellan dig och en vän eller mellan dig och några vänner i, i Instagram. Så normalt sett så skriver du ju text eller skickar emojis eller tar bilder. Men nu kan du prata in meddelande också. Och Det här är någonting som jag har sett växa fram oerhört starkt. Framförallt i, i, i Wechat och Whatsapp communities. Att istället för att man skriver meddelande eller pratar med varandra i realtid så pratar du in, det vi förr kallade för mobilsvarspingis, alltså ni vet två personer som försökte förtvivla att få kontakt med varandra men det lyckades inte så de lämnade meddelande, ömse meddelande i, i mobilsvaret istället. Och det, här, det är inte svårt att förstå hur det, är, hur det här är praktiskt och hur det här växer men det som är spännande är att en, en tjänst som, som Instagram som började med att vara helt bildbaserad har mer och mer blivit en, en kommunikationskanal för, för först första text och, och emojis och, och roliga stickers och sådär. Och sen nu här så tar man steget fullt över då till att bli en, en röstkanal också. Och ni vet det här hur det ser ut, då sitter man så och så pratar man i den så och sen så gör man någonting annat och så lyssnar man på ett meddelande och så pratar man i den och sådär. Och i takt med att transkriberingar och sånt blir bättre så kommer det ju verkligen att vara så här att var och en kan välja om man vill prata in ett meddelande eller skriva in det om man vill lyssna på det eller om man vill läsa det. Men just det här asynkrona, det är lite häftigt, det är någonting som händer där. Den, den andra nyheten, och, och ja, så, fundera på vad det betyder. Den andra nyheten, det är att eh, man har introducerat för alla nu tydligen det som heter close friends list. Ett par av oss har haft det tidigare. Det är helt enkelt att du kan så här väldigt digitalt egentligen, på eller av så kan du välja om, om din story ska gå ut till alla som har tillgång till ditt konto eller om det bara ska gå till close friends. Så du kan alltså upp, upp, upprätta en lista som, som bara är close friends. Och Det här är också någonting som är tydligt. Det är många på instagram som har haft två konton tidigare där de har haft ett som har varit mer öppet och inbjudande och ett som har varit bara för close friends. Så nu ser ju instagram det här och då anpassar man tjänsten efter det. Får vi se hur det håller. Det har ju varit på beta länge, den funktionen. Och den tredje då, det är accessibility improvements Där man alltså för, för människor som har, har synnedsättningar och som inte riktigt kan, kan se bilderna, eller inte alls kan se bilderna, så lägger man nu alltså in en alternativ text som då man kan få uppläst. I, I både feed och explorer profile Så att alla som använder en skärmläsare kan höra vad bilden föreställer får människor på gräs, den kan till och med tolka ansikten om, om de som är på bilden har, har sett det så att den kan säga att här är Kattis och Joakim, står vid havet och tittar ut eh, och skålar i champagne, typ. Så får du det uppläst istället. Och det här kommer vi bara att se mer och mer av hur man kan göra en, en tolkning av bild, hela vägen ner till känsloläge kommer man att kunna, kunna tolka och, och, och därmed skapa en deskriptiv text till. Och Det här är superspännande. Um, bara utifrån att ha läst det här uppdateringsmeddelandet i Instagram så fick jag tre idéer. De flesta av dem förstärkte trender som jag redan känner till. Till exempel det här med, med icke realtidsröstmeddelande uh, Det är superstarkt och, och sådär. Hela vägen fram till den här väldigt breda tanken om hur tekniken faktiskt gör att de som inte har samma förutsättningar som vi som är normalseende, normalhörande, normalmobila eh, och så vidare. Hur tekniken faktiskt är otroligt viktig för att bjuda in dem i, i sammanhangen och samtalen. Hur tekniken har ett kompensatoriskt eh, grunduppdrag egentligen, som jag tycker att man ser de här techföretagen ta på ganska stort allvar idag. Anyway, det här var en sak idag med mig och Kim Jardenberg. Eh, vi kör väl ett par dagar till innan jul tänker jag. Eh, och sen händer det spännande saker 2019. Mer om det sen, vi hörs.